De er elsket av fildelere, men hatet av underholdnings- og programvarebransjen. Det svenske nettstedet The Pirate Bay er en av verdens mest populære fildelingssider. Den var både veldig effektiv, og sen så ställde den også interessante frågor om upphovsrätt, eftersom man delar inte en fil från en person, utan man skickar till små delar till många, väldigt många personer samtidigt. Tänkte dere att det skulle nå disse proportionerna när det startet med Pirate Bay? Nej, det var nog ingen som tänkte på det överhuvudtaget. Men när alla andra sidor stängdes ner och så var vi de enda som fanns kvar. Och lite av målet var också att vi ville ta en debatt och få fokus på upphovsrätt. Nettsiden tilrettelegger for ulovlig utveksling av filmer, musikk, dataprogrammer og spill helt gratis. Og fordi brukerne laster ned fra hverandre og ikke direkte fra siden, holder The Pirate Bay seg innenfor svensk lov. Likevel har nettsiden vært under nesten konstant angrep fra film, musikk og dataindustrien. Er å bli mest redda, tror jeg. Det er precis som når Napster kom og alt sånt. De kjenner seg at det finnes et hot mot deres nuvarende kultur om hur de tjener penger. Og vi bryr oss ikke så mye om hur man tjener penger, utan at man skal kopiere og spire saker. Hva følte dere når den første advokatstrusselen kom i posten? Ja, det var ganske roligt faktiskt. Det var liksom, vi vet jo hvert vi står rent juridisk sett i Sverige, så at vi hadde liksom inget problem overhovedtaget med det. Og så da tenkte vi bare, vi svarer tilbake så som de absolutt ikke forventer sig. Så da svarer vi ganske otrevligt tilbake. Vi tenkte det var otrevligt av dem, helt enkelt. De flesta av de här hoten refererar till amerikanska lagar som inte alls gäller i Sverige där Pirate Bay finns. Så det är ju mest ett sätt att skrämmas och många blir ju skrämda när det kommer brev på advokatspråk, men inte vi. Vad gör det med breven då? Ja, vi svarar på dem och publicerar svaren och alla har kul åt dem. Har någon advokat grejer att röra i där hittills? Nej. Inte speciellt. Alltså det har ju varit en när Hollywood tvingade Vita huset och tvingade svenska regeringen att ta våra maskiner i några dagar. Men det är liksom det är det som har hänt, men det var ju mer politiskt än rent advokatmässigt. Vad grejer det att hålla dessa sajter uppe egentligen? Det är en enorm trafik som går igenom det, det kostar pengar det då. Ja, men vi är väldigt duktiga på vad vi gör. Det är lite tack vare det vi har kommit så långt. Tjänar du någon särskild pengar på det här? Nej, inte speciellt. Men de pengar som vi tjänar har vi använt på att investera in i hårdvara och sånt. Det har ju blivit lite grann kändisar i internetmiljön. Följer du någon kändisstatus? Blir du igenkänd på gatan eller något slikt? Ja, det händer ganska ofta i Sverige, men det är liksom mest nördar. Men det är ganska roligt när det händer. Och på flyget till Norge faktiskt. Ja. Vad skedde då? Peter blev igenkänd i incheckningen.